Hej, nu ska vi titta hur det går till att lägga in undertexter i Screencast-O-Matic. Vi börjar med att importera en film som vi vill ha undertexter på. Captions. Jag har valt en informationsfilm som handlar om att använda mobilen i undervisningen. Vi väljer att gå in i edit-läge och väljer Captions. Det finns 3 sätt att använda Captions i Screencast-O-Matic. Antingen importerar man en färdig textfil i formaten SRT som är ett väldigt använt format på nätet och som är en så kallad liten sidecar, en behållare utanför filmen som ska ligga på samma plats vid uppspelning. Ett annat format är ju TXT som är en ren textfil. Och sen har man det nyare formatet SPV som är anpassat till YouTube. Men SRT går lika bra att använda på YouTube. Det andra sättet att skapa undertexter i Screencast-O-Matic är att låta datorn autogenerera en text utifrån ljudet på filmen. Och det finns många språk att välja på här i menyn. Men i vårt fall så väljer vi svenska för det är svenska som talas i filmen. Det tredje sättet att använda captions på i Screencast-O-Matic det är att skriva in från början. Man börjar med en tom textredigeringsruta där man följer med i filmen och stannar och skriver in det som sägs. När vi nu spelar upp filmen så märker vi att vissa fel uppstår både i tid och felstavningar. Då får man gå tillbaka och ändra i texten och sedan gå vidare och kontrollera att texten blir rätt i tid och i text. Man kan backa med piltangenterna. Det är väldigt smidigt i det här fallet. Stöttar våra lärare när de vill producera videomaterial för sin undervisning. Ett sätt att producera video på är att använda ett verktyg som vi alla har tillgång till. Nämligen våra smarta telefoner. Här kommer råd som berättar om hur man kan göra det på ett bra sätt. Och det baserar vi på. Här måste vi lägga in en markering för ett nytt textstycke som datorn har missat. Och det baserar vi på. Och då tar man enter när man markerar. Först markerar man där texten ska vara, skriver in det och sen enter. Då får man en ny markering för en ny sync point så kallat. När vi är klara så väljer vi att gå till import-export-delen. Här kan man även importera färdiga textfiler i de olika 3 formaten. Om man sedan döper textfilen till samma namn som filmen så kan man direkt kontrollera texten i en videospelare. I vårt fall så väljer vi Potplayer som är en bra spelare med många funktioner. Hej, mitt namn är Peter Aspengren. Vi som jobbar på avdelningen för lärande och digitalisering vid Sveriges lantbruksuniversitet SLU stöttar våra lärare när de vill producera videomaterial för sin undervisning. Ett sätt att producera video på är att använda ett verktyg. Och då märker vi att texten blev enradig fast den var 2-radig i Screencast-O-Matic.
Och det beror lite grann på att olika spelare har olika typsnitt och olika storlekar. Men om man vill vara säker på att det ska se ut precis som man vill så får man till exempel högerklicka på SRT-filen och öppna den med Notepad som är ett väldigt enkelt textredigeringsprogram i Windows. Och där kan vi göra så kallade hårda radbrytningar och ta bort och lägga till det vi har missat. Och de här 3 punkterna som Screencast-O-Matic gärna lägger till för att visa på att meningen fortsätter i nästa stycke. Nu när vi kör texten och filmen tillsammans ser vi att nu blir det rätt. Hej, mitt namn är Peter Aspengren. Vi som jobbar på avdelningen för lärande och digitalisering vid Sveriges lantbruksuniversitet SLU stöttar våra lärare när de vill producera videomaterial för sin undervisning. Ett sätt att producera video på är att använda ett verktyg. Om vi istället väljer att ta in en textfil så får vi gå igenom filmen och lägga textmarkörer där vi vill ha dem. Hej, mitt namn är Peter Aspengren. Vi som jobbar på avdelningen för lärande och digitalisering vid Sveriges lantbruksuniversitet. Lantbruksuniversitet SLU stöttar våra lärare när de vill producera videomaterial för sin undervisning. Eller som här där vi skriver in texten direkt i Screencast-O-Matics textverktyg. Hej, mitt namn är Peter Aspengren. Vi som jobbar Det var allt för den här gången. Hej då!